Klockan 12 på lördag förmiddag var det tomt i Kungsträdgården, men det skulle bli ändring på. Pride-paraden var på väg. Från Tantos gamla grusplan ringlände den sig drygt en halv mil genom staden. Hela 50 000 människor paraderade. Bland de första i tåget var ordföranden Per Viktorsson som blivit genomsvettig redan efter 500 meter. Jag känner mig lite uttorkad men jävligt peppad. Ja, men du ser. Nu har ni valt att lägga Marching for Those Who Can't som ett av paradens första inslag. Varför då? Ja, men det är viktigt att uppmärksamma paraden som en manifestation för mänskliga rättigheter. Det är både en fest och en manifestation för jämlikhet. Why do you have to march for Zambia? Because this is not legalized in our country. We are not able to have a pride. Yeah. And what would happen if you did? We'd be arrested. So all of these people would be arrested in Zambia? Yes. Each and every one of you. So how do you feel when walking here? I feel proud. I feel happy. I feel love. I don't feel that back home. I feel it here. Och inte heller i Sverige har en Pride-parad alltid varit självklar. I tåget fanns de som mindes livet som tonårig flata på 50-talet. Ja du, det var stängt. Om du skulle beskriva, om du skulle gå här på stadens gator, hur skulle det se ut då liksom? Fanns inte möjligheter att gå. Hur känns det idag? Härligt. Tack, är ni tillsammans? Ja. Kan vi få en puss? Ja då. Sen 50 år tillbaka. Gud vad fina ni är. Och det var många som ville dela kärleken. Nära 500 000 kantade gatorna. Trust me, det här är Stockholm när det lever. Jag älskar det här spektaklet. Varför då? Glad. Ja, jag tycker att det är roligt att vara sig vad man tycker och det är roligt. En vanlig fråga att ställa sig när man ska gå ut är ju, vad ska jag på mig? Själv valde jag shorts, mediebriller och en tassel. Men nere på stadens gator så finns det folk som har tänkt till betydligt mer. How do you dress normally? I like jeans. Förklara mig vad outfit är. 50% bomull och 50% polyester. Och självklart rörde sig flera av landets toppolitiker på gatorna, som ligger mer rytmiskt än andra. Hej, årets tema på Pride är öppenhet. Ja. Vad har du som du döljer? Det finns ingenting. Mina lik kan inte bli halvruttna innan de ligger ute i solen på torget. Jag har nog ett annat slätt, men de behåller jag för mig själv. Är det så att du kommer fortsätta som en slags hederspartiledare nu istället för Juholt just i paradsammanhang? Nej, jag hoppas Håkan kommer nästa år. Det gör jag verkligen. Men jag tänker gå här ändå. Men medan Mona Sahlin har en helgjuten plats i sossarnas led var det inte lika lätt för partikamraten Irene Wennemo som nyligen förlovat sig med folkpartisten Amelie från Sveiberg. Ja, det är jättefinsamt! Vi är lite osäkra på om det är värst att gå med Patricia eller de kristna. Vi har kommit fram till att det är bättre att gå med Patricia. Och på tal om politik, en av årets stora frågor var tvångssterilisering av transpersoner. Och mitt bland regnbågsfamiljer av olika former hittade vi Thomas Beatty, mannen som fött tre barn. Något som i Sverige är omöjligt. Can you describe the Pride Parade? It was enormous, it was huge. I've never seen so many people, it was just a sea of people. It was amazing. We haven't experienced one like that in the US yet. Hallå Stockholm! Jag måste säga att det var roligast faktiskt. Ja, jag måste säga det. Roligaste och den bästa faktiskt. That's why I was dancing and, you know, that's why I came all the way from London to come and see it. Sakta fylldes Pride Park och snart var inte bara Kungsträdgården utan hela stadskärnan regnbågsfärgad. En fest som fortsatte långt in på natten. Wow.